tillbaka. Jag får lite cobblestone. Jag har massa skit här. Så, det där var det en sak att göra. Vart fan är vattnet då? Jaha. Då är det väl bara att släppa ut dem. Du tar och släcker alltså de här som är på sidorna. På spånen också. Jag först tar bort den där. Man måste sätta av kod också. Och så att någon kan spela så här bygga in här borta. Okej, ska jag ta bort dem? Det är en creeper. Nej. Nice. Ha. Här. Du får ta. Hjälp mig med den här saken. En creeper. Nu ska jag fixa till här så att de kommer här. En till. Bro. Nej! Så, nu kommer jag köra parkour. Nej! Shit. Liten bebis, zombiebebis. Hatar dem. Kan du springa bort? Borde knappen här? Den får ju bort. Jag vet inte. Skynda mig. Ta lite cobblestone också. Jag kan hugga här. Jag behövde bara för att komma här. Ska jag ta bort facklorna? Ja. Och så ta inte bort den där. Inte den. Jag tar bort den på väggen. Ja. Jag är uppe på det. Ta bort den så trycker jag på det. Vänta, kan jag ta... Ola, nu kommer de ju. Ska jag stänga för här? Ja. Okej, har du fixat nu? Ja, bra. Hatar den här lilla skiten. Ja, det är bättre för dig. Jag kan inte titta nu. Ja, så fejlar. Vi måste göra någonting åt det. Ja. Nu, det är 2 stycken. Det är en som åker ner. Ska ifall han åker ner här. Jag ska ifall han åker på. Kan man se för... Kan man åka in för att jag står här? Va? Nej, han drog ut. Det finns så okej. Kom han. Ja. Jag ska ifall han drog iväg. Ja, de är borta. Okej, men skit i dem nu. Men man kan ju ha så här då. Eller? Varför försvinner Ja. Varför gör jag det? Men jag ska bara kolla här. Det är inte ens någon där. Han kommer! Varför försvinner Ja, nu kommer någon börja här. Aj! Alltså, jag har en sån här. Försvinner en sån när man landar? Nej, alltså drygt ifall det kommer en sån här mini-zombie. Nu kommer vi bara springa ut där.
In då. Oj, dåligt internet verkar som. Okej, det är mitt internet redan. Funkar det bra? Så därför laggar. Får man se? Åh jävlar, det kan gå... Okej. De stannar där uppe. Okej. Men de kommer inte ner. Vi kommer säkert vara död snart. Eftersom vårt internet kommer krascha. Ska jag åka upp till dem och tja! Bara ett sån här baby zombies. Det var det här jag menade. Vi måste fixa tak. Jaha. Nu vi vet varför de får ner sig för faller. Ja. Det glitchar i taket så de inte faller som ner fast de får upp det. Jaha. Nu får det nog en ner. En glitchig. Helvete zombies. Vad fan? Åh, här! Det var jag som ramlade ner här. Varför då? Nu kommer komma till 1000 zombies. Men de gör ju bara för att jag ramlar ner här. Lägg det där. Sitt ner. Bra, nu får du. Fråga på svärdet, du slösar i. Helvete vad zombie. Jag måste bara slå 2 slag. Aj, du spöar. Först spö. Zombies. Fan är det? Nej, jag såg på... Jag kan bara slå dem här bara. Ja. De är skadade. Jag skjutsar upp dem. De är ganska, jag slår 2 slag på dem. Jag slår med handen. Aj, jag får spöa. Här kommer du bli. Tänkte du få det? Nej. Vart är det jag ska Här de kommer ju här. Alltså de dör utan att bli slagna. Ja just det, jag slog ju på dem. Ja, så är det. Jag slår ju inte på dem. Jag får ingen XP. Vänta, du. Jag backar undan och slår. Vadå? För de faller där. Så jag kan slå dem för det. Så. Slå ner slag. 2 slag är det. Ja, nice. Okej, vi får slå ganska mycket. Det är Fint. Jag ska bara kolla här snabbt. Ja, det är 2 minuter kvar. Ja. Ja. Ja, det här blir en lyckad och fin spåner. Satan. De bara party. Alltså de har ju fest här. Ja, det var allt för den här videon. Vi får se på del 2. Det blir något annat, skulle jag tro. Det blir typ mining eller något sånt där. Troligtvis. Ja. Får vi se på miningen sen då. Hej då!